är med glädje jag med anmäler idag att delta i revyglädjen i år. Du både Mr. G och farfar har varit med och ut i deras fotspår gärna går den första amanuensen i vår kungliga demokrati. Du huset Bernadotte i undertecknad fått en smidig yrkesman av facket som vet att magnificensen den bör ersättas med energi. Jag räddat monarkin med medelsvenssonsk min och ett gemytligt garvargrin. Jag nickar hit, jag nickar dit och fryntligaste nickarna får det partit som vid min fot har slagit rot. Ty LO hoppas få som hedersledamot den första amanuensen i vår kungliga demokrati. Men med en god balans behåller jag distans emellan folk och dynasti. Ibland blir jag Louise att assistera, please. Och då går hon till lottornas basar. Hon får en sedelknapp och varje virkad lapp hon köper ifrån nålpengarna drar. Den första amanuensen i vår kungliga demokrati. Ty vi i vår familj ska inte på Bastilj för slöseri med appanaget. Min pojke Sigvard av Jensen lärt att ta silverskeden ut i den vackra handen män och Bertil sitter den nog lite lösare än sen. Med fryntlig min han viger in på mindre svängbroar och bibanedressin. Sibylla gör bland sybehör en kunglig insats som bereder vägen för den första amanuensen i vår kungliga demokrati. Med lillprinsen i hand och högt framskjuten tand hon tjänar kung och fosterland.